SK. Kämpa på. Om ni visar ni kan måla, ska vi visa vi kan vråla. Välkomna till ett nytt avsnitt. Det är torsdag. Två dagar kvar till det riktiga allvaret börjar. Atlantic Cup i all ära, men nu är det Svenska Cupen och tävlingsspel. Ska bli skitkul ju. Idag, Martin, det är första gången du sitter i studion, eller? Stämmer bra. Ja. Du är inte... Blir du nervös någon gång? Kan du bli det? Nå, lite kanske. Inför lite ja, alltså nervös vet jag inte, men... En lagom anspänning kanske inför matchen, det ska man ha. Ja. Är det bara matcher eller vilka situationer känner du lite, kan du känna dig pressad? Annars kanske obekväma situationer. Ja. Ja, men så här när man ska göra något man inte riktigt van vid. Så. Ja. Inför, även om det är 10 pers, eller, alltså jag spelar hellre en match mot alltså 40 000 ja. Än att sjunga något inför 10. Liksom. Det, ja, så. För där är man inte så bekväm. Liksom. Hemmaplan. Så, ja. Hur var det att göra föredraget i Portugal? Ja, men det var ganska lugnt faktiskt. Ja. Det var okej. Vem presenterade du? Filip. Ja, det missade jag till. Skötte han sig då, eller? Absolut. Det var... Handla många var riktigt, riktigt bra. Innan vi drar igång så ska vi slå ett slag och jag ska redogöra lite för hur vi ligger till. Sittplats, för det är ni ju nyfikna på hur mycket vi har sålt. Sittplats är redan i paritet med vad vi sålde totalt under 2016 för privata. Företagsmässigt har vi inte lika uppdaterade siffror, men det går att rulla på bra, men... Redan nu har vi alltså sålt vad vi gjorde under hela året privat, i princip. Så, det är ju, så då blir det ju plus här de sista månaderna. Det blir ju guld. Ståplats, aningen efter, pyttelite. Så att det är liksom i paritet ändå. Och då ska vi säga att fjolåret var ju det bästa i klubbens historia när det gäller årskort på Västra Stå. Och vi kommer jobba stenhårt nu under mars på att vi ska slå den siffran. Så 2017, vi ska upp i 2016 års siffra. Så det blir en utmaning, men det kommer vi nå, tror vi. Ni ska ju ringa på måndag. Har du koll på det? Ja, just det. Jag vet inte vilka det blir. Vi kommer ju ha en telefonkväll med spelarna där de ringer upp Västra Stå-publiken. Så ni som inte har förnyat kommer de flåsa er i nacken. Det är bra. Medlemskap. Ja, jag behöver inte säga så mycket om. Signa. Precis. Jag tänker att vi pratar lite om Portugal. Lite om matchen inför lördag. Och lite om dig, Martin. Liksom din resa. Du har ju några år på nacken som fotbollsspelare. Det är kul att prata om. Det har dessutom varit Åtvidaberg som vi möter på lördag. Ja, just det. Vi börjar med Portugal. Vad är intrycken från Atlantic Cup och de matcher som spelades där och läget i sin helhet? Vi har ju varit där x antal år nu. Och det är ju en trygghet att vi, för oss i ledarteamet att veta vad man kommer till. Vilka krav vi kan ställa och vad vi kan förvänta oss. Om man kollar på externa saker som hotell och väder och planer så är vi nöjda med det. Planerna blev lite slitna i och med att det var mycket matcher där på matcharenan. Men ändå helt okej. Om vi tittar på lägret i helhet så kanske någon sjukdom för mycket för att man ska vara helt nöjd. Man vill alltid att alla spelare ska vara i träning hela tiden. Nu hade vi ett par spelare som inte var riktigt krya under lägret. Det var väl på minuskontot. Men summa summarum så är vi nöjda med väldigt, väldigt mycket. Martin, du startade 2 av 3 matcher, va? Hur tycker du att laget har svetsat samman under läget? Sådär? Börjar det sätta sig? Ja, men det tycker jag. Tycker vi har börjat i en bra ände nu. Försvarsspelet har känts väldigt bra. Bra go i laget. Många krigare på plan liksom, som vill mycket. Och det känns riktigt bra, riktigt lovande om vi får ihop det. Och samtidigt får ihop offensiven på det. Det brukar ofta komma. Känns som att vi börjar bra ända nu. En hel del nytt, eller 3 nya. Jannis, Mårtensson och Rogic. Intryck där? Ja, Jannis har inte hunnit sett så mycket än. Men det är en rivig forward, snabb, stark. Ser intressant ut. De andra två är ju riktigt bra karaktärer på plan. Kliver inte undan någonting. Alltså det är sådana spelare som man vill ha i ett lag. Jobbiga att möta, men man älskar att ha dem i sitt eget lag. Är Rogic lite lik Råp, eller? I sin speltid? Ja, kanske lite. Råp är väl lite längre, alltså lite större kanske. Men sen kanske Rogic är väl lite kvickare kanske. Kommer in lite snabbare i vissa situationer. Men båda är ju väldigt
gillar ju att smälla på och ja, köra, så att det är ju jävligt skönt. För det är där folk har pratat om, liksom, att vi tappar ju en, just den fysiken. Men det känns som att Rogic, eller i alla fall min erfarenhet av det man har sett, att han smäller på bra. Liksom. Absolut. Ja, han är duktig i sitt pressspel, verkligen. Mm. Jag visste ju knappt, eller jag trodde att han nästan, eller först trodde jag han var högerfotad, sen under läget så var, är han högerfotad? Han kändes vänsterfotad, otroligt duktig med bägge fötter. Eller är han exceptionellt bra där, eller bara jag som är blind? Nej, men det är väl inte så. Nej, du är inte blind, du är ju grymt bra koll på fotboll. Nej, det har jag inte. Men nej, absolut, det är en styrka som man har, att han kan använda båda fötterna, korta långa passningar, skjuta med båda fötterna. Mm. Och det är inte så jättevanligt, så det är klart att det är ju en fördel för honom i framförallt sitt anfallsspel. Mm. Så att det är en bra egenskap. Och det är ju såklart någonting som vi hade med i den samlade bedömningen när vi rekryterade honom hit. Mm. Att vi visste att det var en av hans starka sidor att vara tvåfotad. Så att det ska vi försöka utnyttja. Mm. Det är tre juniorer som var med. Det är väl två av dem som har skälit rubrikerna. Och Kevin har fått då lite skymundan. Men vad skulle du säga om dem och så här, när de får vara med i sin 2 veckor verkligen varje dag? Mm. Nej, men Kevin var ju med förra året idag. Mm. Så det tyckte jag märkte som vi var iväg nu. Han var lite lugnare och visste vad det handlade om. Och har tagit fina steg under sen vi var där sist. Mm. Och utvecklats på många delar av sitt spel. För Arvid som är född 99 då, så var det första träningslägret. Och allt, och för Adam också för den delen som är född 00. Allt som kommer med det. Vad ska man förvänta sig? Mm. Vad ska man ha med sig? Hur ska man packa? Vad ska man göra? Mm. Så det är klart det var mycket frågor från dem. Men jag tycker att båda klarade bra. Brorsson är ju en väldigt, väldigt noggrann spelare när det handlar om både man gör innan träning, efter träning och under träning. Oerhört lyhörd. Mm. Väldigt mogen. Sen är man extremt mogen för sin ålder, men han ger ett moget intryck på utanför planen. Adam är 1 år yngre. Vilket märks. Han är... Och de är dessutom januari-december, ja, så det är nästan till 2 mellan dem. Ja. Och det märks lite grann tycker jag. Mm. Adam behöver man stötta och supporta med sådana saker, vilket vi har aldrig tidigare haft med en så pass ung spelare på ett läger. Mm. Vi har inte haft med någon 16 som fyller 17 då. Så att det var, om det var stort för brorsen så var det nog ännu större för honom. Jag tyckte han klarade det jättebra. Det var imponerande. Han fick dessutom mycket speltid och jag tycker han gjorde bra på planen också. Mm. Så att jag är jättenöjd med alla tre. Hur klarar han alla gliringar, Adam? Han hette ju Anton på passet och Axén. Ja, men det får man ju räkna med. Ja. Men bara man håller på en bra nivå så är det helt okej. Jag tycker vi tog hand om dem bra ändå. Sen vissa gliringar får de ju räkna med. Kör man insidan numera? Har vi det? Nej. Ja, hemligt. Lite kanske. Ja. Lite. Mm. Jag tror det är nog stor skillnad mot hur det var förr. Ja, verkligen. Ja. Tror jag. Tiderna förändras. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Vi har ju pratat en hel del om Martins roll, din roll, som högerback. Att man ser förändringar, eller till och med jag ser förändringar där, hur vi spelar i uppspelsfasen. Liksom. Kan inte du berätta lite om din roll och vad Axel och Axén har förmedlat och där de vill få ut, om vi börjar med offensiven främst? Jag vet inte om vi har gått igenom allt för mycket, alltså... just bara till mig, utan det är inte generellt vem som spelar där och hur vi har väl lagt upp det på lite olika sätt beroende på vad för motstånd vi möter också och och vad vi har för spelare på plan i vårt lag tillgängliga, så ibland är jag kvar i en trebackslinje och ibland kliver jag upp som en innermittfältare. Det är intressant. Det har varit väldigt kul. Lärorikt. Man kan lära sig nya saker på äldre dagar också. Men man kommer upp i en helt annan roll. Man får liksom vara mer medveten om omkring sig. Mm. Som back så har man allting framför sig. Oftast. Nu blir det ju mer att man får kolla runt. Det kommer någon och sätter press på en förmodligen. Men det är väl att man ska försöka vara med i passnings... Alltså få upp bollen i bra... Använda passningsfoten, vilket som jag är väl en av mina starkaste sidor. Det är väl inte så att jag ska gå upp och dra några 30 meters skott, men använda passningsfoten och lite intelligens kanske. Och sen, det känns bra hittills i alla fall, så det ska bli väldigt intressant. Är det just Martin och Sebbes egenskaper som liksom, duktiga uppspelsfasen, passningsfötterna och
blicken som har gjort att man tittar lite på hur vi nyttjar dem bättre liksom? Eller är det andra? Nej, men det är absolut. Alltså, vi försöker hitta ett sätt där så många spelare som möjligt får jobba med sina styrkor. Mm. Och så jobba så lite som möjligt med sina svagheter. Och om vi pratar om Martin i det här fallet, så är han ju just det som man säger, en oerhört duktig passningsspelare. Och utifrån hur jag och Alec har bedömt honom också, så är han en intelligent spelare som vi tror har möjlighet att variera mellan olika positioner. Och det gör också att vi kommer bli kanske lite svårare att läsa av i just vår uppspelsfas. Mm. Vi känner att vi vill gärna ha honom på bollen en hel del. Och om man kan vara på bollen i en central position, så kan man fördela bollarna kanske ännu mer. Mm. Så att vi har testat lite grann. Martin har tagit till sig jättebra. Och vi får se hur vi hoppas att vi kan fortsätta utveckla det här också. Det man också ska komma ihåg att, som man är inne på också, det handlar också lite grann om de andra spelarna. Hur ska de kunna använda sina styrkor och sina svagheter? Mm. Om vi har Martin lite mer centralt i plan, så kanske vi kan spela med yttrar som är lite bredare. Och om man har breda yttrar, så vill man gärna att de ska hamna i en mot en situationer där vi bedömer att vi har spelare som är duktiga en mot en. Som kanske är inte riktigt lika starka inne i plan. Så att det är många delar sitter ihop. Liksom. Mm. Vi får in Filip som är löpstark och han ska få utnyttja det. Och så där. Sen så det som man kan säga när man växlar mellan system i anfallsspelet och försvarsspelet är att omställningar däremellan är den stora utmaningen. Vad händer när vi har tappat bollen innan vi har hunnit försvara oss fullt ut? Ja, för då är Martin en innermittfältare när vi har bollen, och sen när vi tappar den ska vi ytterback. Och det har vi diskuterat mycket med, och det kommer upp så situationer där vi kommer behöva vara duktiga och lösa det ute på planen. Mm. Men ja, vi hoppas att vi ska kunna utveckla vårt spel under hela säsongen, och det här är en start. Mm. Hur mycket kan man prata om sånt här? Öppenheten kring just speldetaljer. Nu har jag varit med och filmat mycket, och det blir ju, ni skojar ju lite skämtsamt om att Ålborg hade benkoll på våra fasta till exempel. Det var ju lite för att döda mig, men alltså, är du med på, ser du en fara med att sitta så här och prata om liksom en ytterbacksposition till exempel? Mm. Nej, men alltså, i och med att vi har inte fastslaget till 100%, utan vi kommer växla lite grann från match till match. Och det är också tränarna i Allsvenskan, lag som vi kommer möta där, är så pass skickliga på att scouta och är så pass medvetna och tittar alltid på laget som man ska möta. Det är standard i alla lag. Så att av 16 lag så hade 14 kunnat sett det om de hade tittat på oss. Nej, hur jag, vilket de gör. Första matchen. Så det är klart. Sen så är det klart, vi ska inte gå in i detalj och berätta vilken hörnvariant vi ska göra mot Åsidaberg. Mm. Eller exakt hur vi kommer se ut när vi spelar upp bollen. Eller hur vi försvarar. Utan det ska de få försöka lista ut under matchen. Men ganska öppen tror jag att man ska vara. Men ju närmare, vad ska man säga, säsong det kommer, och ju längre säsongen går, desto mer information samlar alla lag på sig. Mm. Åtvidaberg, lördag. Mm. När var det där? 2015? 2016? Nej? Vad blir det? 2015. Våren 2015. Är det Roar som är? Mm. Ja. Var han där då, eller? Ja. Mm. Vad skulle du säga kännetecknar Åtvidaberg? Oj. Ja, men sen jag var där så har de ju ett helt annat lag. Uh-huh. Så att det är jättesvårt att säga. Bara säsongen efter när jag lämnade så hade de typ 17-18 nya. Okej, okay, det är så pass. Ja. Så det var jättemånga som försvann. Mm. Är det någon kvar från din tid? Eller? Ja, målvakt. Gustav är kvar. Uh-huh. Och back. Hampe är kvar. Så att det är väl 2-3 stycken kanske. Så att, för mig är det svårt att säga. Ja, du har ingen liksom. Jättedålig koll. Ja. Så jag stryker det i mitt manus. Men då, jag vet ju att de har tappat skyttekungen till Häcken. Mm. Vet ni vad han heter? Skodran Maholi. Och så har de Amar Ahmed till Dalkurd. Eller? Ja. Som jag har hört väldigt mycket gott om. Mm. Jag vet inte vad som hyllade han senast. Jag satt med någon som bara sa att han är ju... Ja, han spelade med också. Grym liksom. Ja. En duktig fotbollsspelare. Precis. Så att, ja. Vad har de kvar? Och vad är det för lag vi möter? Du som har scoutat. Och det är alltid svårt, som man säger, det försvinner. Det här är ju den delen av säsongen som kanske är svårast att scouta, för att få in nya spelare och hur väljer man, och man testar kanske lite grann. Men vad vi har fått till är att de har spelat ganska så mycket 4-4-2. Mm. De har ändå behållit samma tränare, så vi kan nog förvänta oss att de är rätt så inkörda, trots att de har tappat sina två stora poängspelare. Mm. Sen har vi valt inför den här matchen att inte, vi har tittat ungefär på vilka spelare vi tror kan tänka spela och hur de har sett ut i formationen, men vi kommer liksom inte, som exempelvis idag, två dagar innan match, så brukar vi göra en presentation för spelarna, laget som vi ska möta. Så har vi inte gjort idag.
egentligen med den anledningen att vi inte har tillräckligt mycket fakta. Utan vi har fokuserat mer på olika delar i vårt spel. Mm. Sen blir det en kombination längre fram. Så att... Har du koll på vilka de har mött på försäsongen? Matcher och resultat och sådär? Faktiskt inte. Nej? Faktiskt inte. Det är spännande. Mm. Lite frågor har kommit in. Vi la ut i morse så det var lite tajt med tid. Okay. Men hur ser vi som klubb på cupen? Och hur viktig är den? Man kan väl säga att alla tävlingsmatcher som vi ställer upp vill vi vinna. Och vi kommer matcha för att vinna. Vi kommer spela det bästa laget för dagen. Mm. Så att det är inget tvivel på det. Och alla vi som var med på cupresan när vi tog oss hela vägen till final vet vi vilken häftig upplevelse det var. Mm. Och det är klart att det har ju vi som mål igen att ta oss dit. Mm. Så det kommer inte finnas någon bortförklaring om att vi satsar inte på kuppen eller vi nedtränar eller sånt där. Utan förlorar vi imorgon eller på lördag så finns det inga ursäkter utan då vi ska vinna matchen. Mm. Du pratade lite om att det har varit lite stökigt i Portugal med skador och sjukdomar. Hur är läget idag med dem? Det var Mårtensson, Jonis. Mm. Nej men idag så hade vi alla spelare i full träning. Grymt. Tror jag. Ja. Ingen som var inne och alla tränade fullt ut. Mm. Så att det var bra. Och vi hade 85-90% i full träning i tisdags. Så att det är en intressant konkurrenssituation. Men det känns bra att vi har tillbaka alla. Sen så är det några som har missat några dagars träning. Men så är det under säsong också. Mm. Jag har fått lite tittarfrågor till dig Martin. Mm. Vi ska se, det var något så här miraklet i Moskva. Jag hade inte riktigt koll på det här. När du var i AIK, eller? Ja, precis. Berätta. Det är Marcus, Folke och Muntzing som undrar. Ja, hej Marcus. Nej, men det var... Vi torskade ju hemma mot Moskva. CSKA, eller? CSKA, Moskva. Ah. Vi hade ju dubbelmöte mot dem. Det var sista kvalrundan för att ta sig till gruppspelet. Ja, just det. Och vi torskade 1-0 hemma i Stockholm. Och det var ju en omöjlighet. Alla sågade oss totalt. Ja. Alltså dömde ut att det finns inte att vi åker dit och vinner. Liksom. Ja. Vi var tvungna att vinna med 2 också. Just det. Så gör vi 1-0 efter 7 minuter redan eller någonting. Och sen spelar vi riktigt bra försvarsspel i 90 plus. Ja. Sen fick vi en hörna i 93. Och vi orkade knappt ta oss upp till hörnan. Så illa var det. Ja, ni var trötta. Liksom. Ja, vi var trötta. Och jag lyckades göra mål då i 93. 2-0. Huvudmål eller? Nej, det var retur. Retur, ja. Värnblom stod på mållinjen och balanserade och fick den, tror den kom mellan benen på honom så att, så att det var en skön känsla. Har du mycket självförtroende på offensiva fasta? Det känns som att du har gjort en del nickmål och bra på att liksom hitta situationerna. Ja, jag hade många bra år där som jag nosade upp situationerna eller nickade in dem direkt så att, ja, vi får se i år hur det blir. Mm. Det var någon i Öskott som sa när jag satt på bänken just att du var otäckt bra på att liksom hitta. Är det något ni har sett? Absolut. Ja. De första 2 matcherna så valde vi att ha Martin kvar hemma på hörner. Utifrån den anledningen att lite grann med vi ville att han skulle orka och spela matcherna och belasta lite grann och vara lite småsens. Men i sista matchen så fick han gå upp och då var det ju någon dess ifrån att du nickade in en. Är det den Sebbes knar där? Eller någon? Nej, Nordens tror jag. Han har precis. Någon skruv. Så att det, vi har ju fina förhoppningar om ett par mål på fasta situationer då från Martin. Mm. Så får se om han lever upp till det. Mm, eller hur? Jag har en annan rolig här. Aha. Hans-Peter Öhman undrar om en hockeytackling med Niklas Hult 2012. Är det här något? Ja, du känner den där också. Ja, faktiskt så såg jag den för inte så länge sedan. Okej. Okay. På YouTube. Det var någon som jag kollade den med. Aha. Som ville se. Ja. Ja, den är open ice-tackling kan man säga. Ja, är det på hemmaplan eller bortaplan? Ja, det var på Råsunda. Mm. Jag hade bestämt mig ganska tidigt för jag var ganska trött. Och han är ju väldigt snabb. Mm. Så de hade en omställning och då skulle han försöka peta förbi och sticka. Då hade jag bara, då valde jag bara... Satt ut i röven typ? Eller? Nej, det var en axel i bröstet. Mm. Var det renderade dig? Fick du kort? Jag fick ett kul kort. Ja. Vad kul att de har så här anekdoter. Hade du koll på den eller? Nej, jag måste iväg och YouTube direkt. Ja, den får man absolut kolla. Vi ska säga att vi har fått skitbra frågor om akademin. Men jag tycker inte att det känns rättvist att ta dem med dig Martin eller dig Axel som inte jobbar med det. Men det är superhett och intressant ämne. Dels varför Sturehova var en sån viktig kull som har kommit till ÖSK. Och lite kring kopplingarna mellan ÖSK och ÖSK ungdom. Vad finns det för samarbete? Hur scoutar vi sådär? Så vi tar med oss de frågorna in i ett program med, jag vet inte, Torstensson, Servin, Sköldmark kanske. Så vet ni det.
Vi ska se om jag har några mer roliga frågor till Martin. men jag har lite frågor kring Ring och Valgardsson som en supporter tycker har fått lite oförtjänt mycket kritik ibland. Och hur du ser det på att, vad ska man säga, de två vänsterbackarna i förhållande till att försöka stärka deras styrkor kontra minska situationen när deras svagheter märks. Mm. Hur tänker du där? Först och främst är det spännande. Alltså oförtjänt mycket kritik. Vilka är det som har gett kritik? Då är det är supportarna. Det är hans bedömning. Ja, okay. Han tycker väl att Forum har varit ganska hårda mot dem. Ja. Mm. Och supportrar har ju alltid rätt att tycka och tänka exakt vad man vill. Och det är därför de är våra supportrar. Så om det är oförtjänt eller inte, det vet vi inte om. Vad de har fått för kritik. Nej. Men om man kollar mer på alltså, lite samma sak där som Martin. Vi vill ju att de ska få jobba med sina styrkor och sina svagheter så mycket som möjligt. Det man kan säga om man tittar på förra året var att det var Sebbe Rings första säsong i Allsvenskan. Och spelade ju väldigt många matcher från start. Loje hade en tuff säsong där han blev skadad dessutom på sommaren. Och gick innan dess lite från och till och hade lite småkänningar. Så han kanske inte riktigt kunde göra sig själv rättvisa. Och vi försöker ju jobba med dem så mycket som möjligt och göra dem bättre. Mm. Och jag är nöjd med bådas inställning varje dag på träning och deras vilja att bli bättre. Sen är det vårt jobb att göra det med samtliga spelare. Det handlar inte om man bedöms av supporterna som bäst eller sämst, utan vi behöver jobba med alla våra spelare. Och lite samma sak där, vi försöker hitta roller i både anfallsspel och försvarsspel där de ska få jobba med sina styrkor. Mm. Sebbe, om man sätter emot den här Sebbe, för oss är väldigt duktig i sin uppspelsfas, lite längre ner i planen och kan fördela bollar. Loje har ju en oerhörd styrka i att kunna löpa upp och ner på kanten och komma till inlägg och liksom kunna spela högre upp. I försvarsspelet så har de Sebbe kanske lite bättre på att läsa spelet, Loje lite snabbare och liksom så. Så att det, alla spelare har styrkor och svagheter. Mm. Sen så om man vill kritisera på ett forum så är det absolut okej. Okay. Och det är ju kul att det är någon supporter som tycker att det är oförtjänt mycket. Mm. det är fan. Nej, men det finns ju alltid hackkycklingar i lag, så är det. Det går ju från år till år. Jag tror att de som kommer ihåg ÖSK från tiden när jag spelade så var jag nog en sån. Hackkyckling. Är det så? Jag tror det. Jag kommer ihåg att när jag spelade så ibland så gick man in och läste sådana där forum och då tog man lite illa vid sig. Men samtidigt så nu när jag blivit äldre så har man ju förstått att amen, det är klart att man måste tycka och tänka. Det viktigaste vad saknade de i dig som spelare? Ja, men det mesta från och till. Dåliga inlägg, långsamt. Dålig en mot en. Det är ju inte skitbra om man är ytterback. Och då gäller det ju att separera det från att ja, men tränaren tyckte jag var ganska bra när jag fick spela. Mm. Så att det kritik måste alla vara beredda på att ta. Men jag vet själv att innan jag lärde mig att hantera så tog jag rätt så illa vid mig. Vilket man inte får. Hur mycket läser du? Generellt under din karriär liksom? Det har nog gått lite upp och ner tror jag. Ja. Forum och sånt har jag aldrig varit inne på. Mm. Typ efter Moskva-matchen. Går du in och läser? Ja, jävlar, då var det gnaga forum. Och nej, forum är faktiskt aldrig. Men det är klart man läser tidningar ibland. Ja. Men där är det ju, ja, det är också så här, som Axel säger, liksom, det viktiga är ju hur det funkar i laget och vad tränarna säger, vad man får för feedback där. Ja. Jag menar, sen var någon tomte på någon tidning sitter och skriver som ska försöka hålla koll på 22 spelare. Mm. Jag menar, det där har ju alltid varit så här. Jag har haft släkt och vänner liksom som kollar varenda match. Och de, jag menar, brorsan till exempel, om säger någonting, då han har ändå ganska bra koll. Så här, fan, idag var det inte så jävla bra. Så. Då har man, och sen kan de läsa liksom Aftonbladet någonting som bara, 4+. Och fan, du var ju kass. Och sen en annan match där man kanske, fan, det kändes skitbra. Då bara, 2+. Slarv i passningsspelet. Alltså det finns liksom ingen logik i det ibland. Men får man bra feedback från tränare och sådana grejer, det är det som är viktigt. Mm. Men det andra är ju bara, sen gäller det bara att försöka inte ta åt sig så mycket. Precis. Det är det. Och det lär man sig ju med åldern också. Mm. Pratade ni med Almebäck efter matchen mot Jablonec, eller? Han fick ju rubriken där. Almebäck syndabock när jag skulle följa, liksom, eller sånt där. Okay. Det är ju två situationer där han är med, men ja, jag vet inte om de kommer ihåg. Det är väl inlägg på bortre stolpen, där är inte Almebäck, och så nickar de tillbaka, där är inte Almebäck. Så kommer han och vräker sig med mållinjen och försöker täcka undan. Och då tycker de att det är liksom, det är hans mål. Ja, men det är det, men och det andra är väl ett bolltapp centralt, och han försöker bara freda, alltså klippa honom och stoppa liksom friläget. Liksom. Ja, det är ett praktiskt exempel på Jag kommer ihåg, han var rätt arg då liksom. Okay. Blev uthängd så liksom. Mm. Ja.
Grymt, vi seglar in på alla möjliga grejer här. Ska se om vi har något mer. Det var någon som tyckte att ni hade väldigt lik frisyr. Alltså. Mm. Vart går ni och klipper er? Jag klipper mig. Kör ni Marco här nere eller? Nej, faktiskt inte. Jag har inte vågat prova den. Men jag klipper mig borta i Almby. Almbyplan. Kanske ska titta dit också. Tälje eller? Ja, jag har inte klippt mig här än. Så jag kanske ska... Det känns ju som att Tälje måste ju vara frisörernas mecka. Alltså. Det finns ganska många. Ja. Vad skiljer er i ålder? Det är inte så mycket. Vad är, 80, vad är det? 83, 84? 84. 84, 81. 81, ja. 3 år. Ja, precis. Spännande. Vi har lite mer gråhår, tror jag. Jo, men jag har en bra fråga till. Inte jag. Men bedömer du det med frisyrerna som en dålig fråga? Eller? Nej. Det är ju roligt som man sticker av. Vi har ju fått en del frågor som inte ens är med här. Anders Thor är ju en briljant... Han är talskrivare åt Stefan Löfven. Och supporter. Han är rätt rolig. Men idag så undrar han lite om vilken... Jämförde Åtvidaberg som ett arbetarlag. Och undrar lite kring ÖSKs... vad är vi för typ av lag om man ska se social status och klass och sådär. Är det något ni har gjort någon analys på? Nej, det är en bra fråga. Det känns som något som du skulle kunna svara på. Ja, ju... jag ställer frågorna. Ja. Det är lite jeppig det här. Ja. Nya svaret. Ja. Mm. Nej, men lite kring, vi har ju varit ganska tydliga med, nu spikar vi truppen, att en mittback och en anfallare ska komma in. Mm. Eller Axén, din huvudtränare, har ju varit rätt tydlig där. Liksom. Mm. På gott och ont. Såklart. Hur ser du på, hur tänker du kring Arvid Brorsson och Adam Bark där? Har de tagit så pass stora kliv så att ni känner er mycket lugnare i det? Eller vad är en fråga? Att mittbacksrollen blir inte lika prioriterad nu när plötsligt, när han kliver fram och när Brendan har tagit liv och sådär. Hur ser du på det? Nej, men antalsmässigt så har väl vi, som du säger, varit tydliga från början med att vi vill ha in en mittback och en forward. Mm. Sen vet man också att under försäsonger, januari, februari, så är det oftast en hel del unga spelare som får speltid och gör det bra. Mm. Sen så är det självklart att om man gör det bra längre fram under året så ska man få speltid då också. Men det är också lite naivt att ställa för höga förväntningar. För vi vet att när man är ung så går det väldigt, väldigt mycket upp och ner. Mm. Så vi är jätteglada med att de har presterat bra. Vi hoppas att vi ska fortsätta hjälpa dem att bli så bra fotbollsspelare som möjligt. Men och liksom ena dagen kommunicera eller vara tydliga med att man vill ha en mittback och en forward av hög allsvensk klass och sen så byta dem mot Berg och Brorsson. Det tror inte jag kommer hända. Utan min bild eller all information som jag har fått är att klubben fortfarande letar. Mm. Sen så ska det vara någonting som passar oss och passar den spelaren och har massor med olika parametrar. Mm. Men vi har inte resonerat på något annorlunda sätt. Mer än att vi är jätteglada att de är bra ifrån sig och att vi ska fortsätta utveckla dem. Känns det ändå som att de är lite mer exceptionellt bra talanger ändå? Att det finns något större förhoppningar med Arvid och Adam? Det kanske inte vill gå in på. Men jämfört med tidigare år? Ja, precis. Att det är en kull nu som kommer upp som känns väldigt intressanta på riktigt, eller vad man ska säga. Jo, så är det ju. Sen så vet ju alla att det svåra steget är att gå från junior till seniorfotboll. Och det är ingen skillnad för oss eller andra klubbar i Allsvenskan eller utomlands också. Utan det handlar om att vi måste vara skickliga som klubb att forsla in dem. Sen så är det två intressanta roämnen och det finns många, många till många som kommer upp också. Mm. Men det fanns spelare vid ungefär samma tidpunkt förra året som det fanns stora förhoppningar på. Mm. Men som kanske inte blommade ut så mycket som framförallt supportrarna hade hoppats. Mm. Och då gäller det att vi fortsätter att jobba vidare med dem. För att det går mycket upp och ner. Men det är klart att vi tycker det är roligt att de går bra. Mm. Lite luddigt svar på det. Ja, men det är... Tydlig fråga. Politikersvar. Nej, jag skojar. Ja, men grymt att ni tog er tid. Vi laddar ju stenhårt inför lördag. 14.00 mot Åtvidaberg. Det är fri entré för årskortsinnehavare och för guldmedlemmar. Övriga betalar 100 kronor. Och Konrad Söder som är här inne och säljer årskort under februari ska göra varm och boj med lite kanel på toppen, tror jag, och grädde. Oj, grymt. Som man bjuder på. Sparas det lite också efteråt. Vad sa du? Till efter? Ja, då kanske får de krydda den då och bli vinst, eller? Är de lediga på söndag? De leder på söndag. Mm. Tack hörni. Vi ses så här. Tack.